Tja, tja! Hej! Allihopa! Ja. Ja, jag hatar det här, det är skitstelt. Här sitter vi helt ofixade och bara... Eller jag är fixad, eller jag är typ inte fixad. Jag har bara lösen fransar, det gör att jag ser fixad ut. Ja. Fast grejen, det spelar ingen roll om vi är ofixade ut. Men vi snäggar ändå! Ja, precis. Men ja, hur som helst, vad gör vi för något? Det är så här, jag ska gå på dejt idag. Men min dejt kom med en konstig ursäkt om att hans morfar hade någon hjärtgrej. Och var tvungen att åka till Norrköping för det. Och för typ en vecka sedan när vi pratade så typ sa han att min mormor bor i Jönköping. Vad gör de på sjukhuset i Norrköping? Ja, bara, okay. Men jag hoppas verkligen att om det är sant så ber jag om ursäkt att jag sitter och skrattar. Men det låter bara osannolikt i mitt huvud. Jag kanske verkar vara blond. Alltså så blond är så att en kille kan lura mig sådär. Alltså han var riktigt skum. Ja, och ja, men det är väl sånt som händer. Och jag trodde faktiskt att vi skulle få mer killar nu. Alltså vi, alltså det här är egentligen hemligt, men ska vi berätta om det? Det där som vi har fått. Ja, just det, ja, det kan vi göra. Ja, men du får berätta det. Vad du sa. Ska vi börja om? Nej, men vi kan viska allt i liksom. Okej, men hur som helst. Vi skiter i det. I alla fall, efter vi skrev på en grej så trodde vi verkligen att vi skulle få alla killar vi ville ha. Men vi postade snart och då kommer alla killar för att vi kommer till oss. Alla killar kommer, men jag är ganska kräsen av det. Eller bortsett från Gelleborgs. Ytlig. Ytlig när det gäller killar. Bortsett från Kalleborgs delen. Men fan, du faller för så konstiga människor ibland. Tyvärr så gör jag det. Och speciellt sådana som myttar väldigt mycket och liksom ljuger om allt. Faktiskt. Alltså hela Oliver, ljuger. Oliver Bungemeier. Alltså shit vad han gör. Alltså jag har aldrig träffat människor som ljuger mycket. Hela liv. Alltså baserat på lögner. Jag förstår inte hur människor klarar av. Alltså, att leva. Nej, det var jävligt skumt. Kolla, jag jävla prick här. Cool. Och vet ni en sak, Jocke Boy läser våran blogg, jag skrev med honom när vi är i Thailand. Han, alltså inte skrev så, men så här. Kan du byta låt? Ja. Han skrev att våran blogg var rolig och att han bara shit vad snygg, det blir utans historia sen jag såg det senast. Det är inte så konstigt som han har träffat mig typ när jag var 12 år. För min mammas ex, som misshandlade med en psykisk transmänniskor, han tyckte det var lite kul att prata med mig för hur jag mådde och så. Men det var askul faktiskt. Men maybe det kommer en länkning framåt. Ja, annars får vi väl göra ett utbyte. Ja, precis. Nej, men det var skitkul faktiskt. Och vi återförenade. Ja. Och som ni vet har jag varit väldigt, väldigt sjuk i Thailand. Alltså väldigt sjuk, jag mår väldigt dåligt. Nu är jag inte med hemma, hon bra. Det gör du. Ja, i frågor orkar jag inte svara på just nu. Nej, och jag fan inte heller. Vi hade tänkt att göra det, men har vi någon speciell fråga som jag kommer på nu som är viktig? Nej, tyvärr. Jag har kommit på. Nej, jag kommer inte på allt. Vi ber om ursäkt för att vi har bloggat, men vi håller på med ett väldigt stort projekt nu som har varit klart inom 1-2 år. Som vi antar kommer gå ganska bra. Men vi är inte säkra, men eller vi är säkra på att det kommer alltså, bra, det, men det är bara lång väg dit, alltså det är många steg. Det är steg. Liksom mycket att planera och vi kan tyvärr inte berätta det än. För att det är ganska hemligt. Vi ska möta om nu i veckan igen, så vi hoppas att det blir bra. Det kommer bli skitbra. Men, ja. Nej. Ja, men fan vad kul. Men nu ska jag sätta på hår, för jag ser ut som ett ägg. Jag sitter helt osminkad bara. Det här är faktiskt första dagen, typ så här, på ett seriöst ett halvår som jag är hemma och typ finkväll. Jag hatar finkvällar, det är tråkigt. Fan, så här ska man ta en bild. Nej, vad fult att sitta på så här. Nej, vi fan. Har väl inte så mycket mer att säga. Än att utan vi kommer köra igång med bloggningen nu igen på riktigt, eller hur? Ja,
Men grejen är, vi anpassar oss inte efter er, utan vi anpassar efter oss själva. Och ni får anpassa er tyvärr efter oss. Det är jag tycker det är jättekul att ni skriver när jag bloggar typ så här på Facebook. Alltså många läsare skriver på Facebook så här, peppa mig om de märker att jag har en dålig dag. Jag tycker det är jättekul att fortsätta göra det. Det är bara positivt. Så länge ni inte skriver något negativt. Peppa mig, eller om ni tycker något mindre bra, skriv typ så här. Ja, hej, det var lite mindre bra att skriva, så tänk på det. Grym blogg, annars jag älskar när vi, alltså så. Och det var som man skrev, bloggare. Ibland så kanske man inte, alltså har lust, som när jag varit på semester. Vad ska jag blogga om? Hej, jag sitter på stranden, det blir inte kul. Nej, alltså det blir så här, ja, uttröttande. Men, ja, alltså, men det var jättemånga som frågade var du var i Thailand, så du kan ju svara på det. Var? Ja. Jag var i Koh Lanta på tåg. Så där har ni svaret. Nej men fan, nu jävlar kör vi igång med bloggen igen. Och nu är det så här på riktigt, nu ska vi till toppen liksom. Jag kommer ihåg så här i somras när vi startade den här bloggen. Vi sa det, vi ska till toppen. Vi ska till toppen och vi lyckades. Men sen så gick vi ner. Men det är vårt eget fel. Det är vårt eget fel, absolut inte ert fel. För jag förstår att det inte är kul att läsa en blogg med 2 inlägg per dag. Innan du stod på 8. Vi ska få börja nu och ha mycket inlägg igen. Ja, nu jävlar ska du blogga. Det är bara lite jobbigt. Alltså när man läser ekonomi och håller på med det stora projektet och så. Det är svårt att hinna. Tiden räcker inte till. Vi hinner inte fjanta runt som vi gjorde innan riktigt, tyvärr. Nej. Det är väl lite därför också. Och så ska man också liksom svara en massa bloggmail och liksom så här. Ja. Och det är jättemycket. Det som är lite tråkigt när man bloggar här på Nattstad är att man får väldigt så här, oseriösa sponsorer som typ vill ha samarbeten. Så vill de att vi ska länka dem fast vi ska få något för typ, ja, men du får det efter. Jävla skumt, alltså man bara, okay. Så försöker lura en väldigt mycket, men ingen har lyckats lura sig. Gjort ett företag om de där hörlurarna, det var ett jävligt bra tag sedan. Nu har Emma sprutat en spray på mig som kliar ihjäl. Men vi ska nog avsluta här. Yes, hoppas ni får en otroligt dålig kväll, för det. Ja, jag visste inte vad jag skulle säga, men jag hatar filmkvällar. Men det får dugga en dag. Okej, okay, ja. Fan vad fula vi är. Eller i alla fall jag, osminkad. Jag är också osminkad. Ja, det är bara att om du har haft läsarplatser varit jättesnygg. Puss. Mm. Vad fan sa jag?